Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Hallå på er. Hopp. Idag är det den 15 maj tror jag. Japp, det är det. Jag plöjde ju färdigt Ekbacken där för 2-3 dagar sedan. Nej, det måste ha varit i tisdags eller onsdags eller något sånt där. Onsdags var det nog, ja. Nu är jag ju inne här på Östlotten. Och här hade jag ju lagt upp den. När jag var färdig med Ekbacken så körde jag två drag på bägge bitarna och la upp längs stenmurarna där. Så
Sen skulle jag börja köra på torsdagen. Där igen, eller på onsdag kanske det var, jag kommer inte riktigt ihåg. Då delar sig kolven här. Den skruvade ur sig här. Den var skadad här, jag vet inte tusan var det kom ifrån. Jag kan nog klippa in en bild här någonstans. Ni ser bredvid mig här kanske. Så det fick vi köpa en ny. Och det, jag skickade ett mejl till reservdelsgubben där på Sundals. Skickade bild på kolven. Skickade med typskylt. Bilder på typskylten då. För jag hade slagit det i reservdelskatalogen på kvällen när jag kom hem där. På datorn. Och då tänkte jag skicka till er. Så fick jag tillbaka på morgonen där. Om att den kostade lite över 10 000 den kolven. Så det var bara att plocka hem och sen på... Så det var på torsdagsmorgonen. Det var nog nästan vid lunch jag sa att han kunde plocka hem den. Och på fredagmorgonen så ringde de och sa att den var i Kalmar. Så då var det bara att åka och hämta den. Hade ett helvete att få dit den. Den här kopplingen är nog inte redigt åtdragen. Den läcker lite här uppe. De två slangerna ska bytas. Jag vet inte om ni ser det, men här det är väv här. Det är borta där. Gummit utanpå, så det är lika bra att byta dem. De här två slangerna är ju rätt så färska, så det är de två slangerna som behöver bytas. Den var inte jätterolig att sätta på igen, och den var inte jätterolig att ta bort den gamla. Där gick jättelätt bort i den kanten. Här, den här är inte redigt rund. Den har fått någon skada någon gång. Men den förra kolven, den var skavd här. Och det är nog från förra ägaren. Vi har ju haft den här i många år, den här plogen. Den kommer ju från Danmark ursprungligen. Och nu, som jag ser det, så behöver jag ju köpa till nästa gång vi använder den. Så behöver jag ju byta ut skären. Här så behöver jag ju byta ut de här skären. Oj, det var lust. De här skären och sen skumristerna här, det saknas ju. Här sitter ju en. Här sitter det inga, där sitter det på bägge, sen sitter det inga där. De skumristerna, de här är ju skumrister för majs heter ju de. Och de har ju saknats, så vi köpte plogen i princip. Och varit i dåligt skick. Den förra ägaren här som ni ser, han har ju svetsat på. Han svetsar på en halvpinne till exempel. För att förstärka. Så det måste ju bytas på den här. Och de här kostar ju typ 600 stycket, så att det är ju 8 sådana som behövs. 4 höger och 4 vänster. Och sen samma sak, de här, de kostar ju inte så jättemycket kanske. Skären kostar ju en del. De här brösten heter väl det, här framme. Behöver ju också bytas kanske. Jag tycker de har sett lite småslitna ut. Och sen kan det ju diskuteras ifall man ska lägga, när kolven gick sönder, ska man lägga 10 000 på sån här gammal plog. Men som jag sa i förra videon, visst den är lite dryg när han inte plöjer så brett på grund av att den är 16 tum som sagt. Men han fungerar ju. Och sitter den koll på, så är han ju värd någonting i alla fall ifall man försöker sälja. Sitter det ingen koll där, då är han ju inte värd ett skit. Okej, skrotvärdet, men det är synd att skrota en plog ifall det bara är kolven som är trasig liksom. Så att, jag menar, han fungerar jättebra. Det är det att det är lite smala fåror kanske. Man är ju lite sugen på att sätta på hydraulkolvar till både första tiltan och sen tiltbredden där. Den till tiltbredden är aldrig några problem att ställa om. Den fungerar jättebra ändå, att det är skruv. Han går nästan för lätt. Den här brukar skruva av sig lite ibland. Ja, det har han gjort nu också. Den här låset där. Den här däremot, den går sällan att rubba på. Man får loss han och sen kan man ställa om den en gång. Och sen nästa gång du ska ställa om han så sitter han fast igen och får man ta loss han och smörja upp skiten. Och
Jag kan inte tänka mig att en sån korv kostar jättemycket om man vill göra det. Så att säga, jag menar, tillpackar renoverade vi ju för ett par år sedan med nya lager och grejer, så att den är ju jättefin den också. Så att så är det. Nej, det här är ju som sagt var Östlotten. Och sen ska det ju vara den flabben här på andra sidan, den stämmer hon där borta. Det kanske ni såg, jag vet inte för jag har lagt timelapse innan eller efter här. För jag spelade in lite här nu när jag körde två drag här. Så här är det ju, har det ju varit vall. Och den har ju varit tänkt att köras upp i några år. Men sen med alla torkor och grejer så har man inte vågat köra upp så mycket vall på en gång. Här har han ju, vet i fan vad han har gjort med sprutan här. Det måste ha varit någonting som har stängt av för han. Att han inte har sprutat den här väntegen, för det är bara här. Det är bara här i västra kanten han inte har sprutat. Det ser ju lite sådär ut, men det går väl, det går väl. Och det ser ni väl på timelapsen, ifall den nu är innan eller efter, vet inte jag. Men att jag inte får ner plogen redigt. Precis som jag snackade om på Ekbacken, att det är så torrt. Ingen luft i det räcket, men det får vara så nu. Nej, jag får inte ner när det är så här himla torrt. Ni ser, det här är ju inte precis något djup. Och här har han ju precis släpat på backen precis här. Så att det är inte så snyggt plöjt, det är det ju inte. Men som jag sagt förr, huvudsaken är att det blir plöjt. Huvudsaken är att det blir plöjt. Nej, jag tänkte inte vara så långrandig idag, vet ni. Utan jag tänkte väl, jag spelade in timelapse och så tänkte jag prata lite sen, tänkte jag. Och det är ingen vidare boska hem, för det är ju sån här byvandring hemma idag, så jag har ingen hjälp att plocka in korna på ett tag i alla fall. Jag vet inte, den är väl nästan tre nu. Så jag fortsätter med att plöja här en stund i alla fall. Här har vi ju klassiska fastna sten emellan. Tappat räkningen på hur många jag har slagit bort. Det har ni ju sett i bondevloggen, att han slog bort sten också i det för två videor sen, var det väl. Jag brukar ju sällan slå bort stenarna, utan jag brukar ju lossa de två skruvarna så den här åker isär lite här. Och då trillar stenen bort och så är det bara ställa upp han igen. Men. Här finns det mycket sten i alla fall. Jag har nog klippt in någon bild eller video här, bredvid här kanske. När jag har en flisa emellan, för det är mest flisar som det är här. Vad himla flugor. Nej, det är mest platta flisar och de fastnar gärna där. Oj. Det var 30 sekunder kvar på kameran där. Det är därför det blev lite lustigt här nu. Nej, så vi har mycket sådana där flisor, det är som fastnar emellan där. Så man får ut och slå bort lite. Eller sänka som sagt. Nej, de är bra slitna när de börjar lossna så här. Sen kanske den inte har varit helt återdragen. På det här skäret så saknas det en bult också. Det är inte heller jättebra, men som sagt, jag ska nog ta och byta dem. Det var ett tag sedan de var bytta. Och slitdelar är inget dåligt beslut att byta, så att säga. Sen såg jag att det var kommentar på min förra video här när jag plöjde på Ekbacken. Ifall jag inte hade en skopa eller grejp med mig när jag plöjde och plockade bort stenarna direkt. Och nej, jag har sällan skopa eller stengrepp eller någonting på när jag plöjer. Och här har vi så mycket sten i alla fall. Så vi får ju gå ut med dumpervagn och lastmaskiner och plocka i alla fall. Och det är det pappa hade gjort där borta. Han har ju plockat ihop höga där borta. Nu ligger det ännu fler höga där efter att jag har plöjt färdigt där. Så då går vi ut med dumpervagnen sen. Och sen lastmaskinerna så plockar vi ihop det där, kör mellan högarna och plockar ihop det. Så är det.
Nej. Jag tänkte väl att jag avslutar här. Jag tänkte ju bara flika in lite så här att jag är inne på slutspötten nu. Det är ungefär, ja, jag har nog mina 5 hektar kvar nu. Den här är ju ungefär 4, lite över 4 hektar, den där är lite över 1 hektar där borta, så att jag har kanske, vi kan väl säga att vi har 4 hektar kvar. Så det ska inte ta jättelång tid till, hoppas jag. Nu blir det nog inga fler videos med plogen. För det har väl lite börjat tröttna på. Jag har börjat tröttna på att spela in det. Jag har börjat tröttna på plöjning överhuvudtaget. Som vanligt. När det är så här torrt så är det inte lika roligt längre. När man inte får ner plogen och det är massa sten och grejer. Så är det. Nej, så nu är det väl lite fler djur som ska ut här ju. Och sen har vi ju lite vallmaskiner som ska göra sig ordning och så. Jag ska ut med juning här till majsen sen. Ja, det ska på flytgödsel också, för det har vi ju inte lagt på än. Så ska ju det köras ner med hevan. Och sen tar vi ju och lägger på juningen, så ska det köras ner med hevan. Så att det är lite kvar innan vi sår majsen här. Men vi börjar närma oss. Vi börjar närma oss. Så är det. Nej, men som sagt, jag avslutar här, så får ju ni prenumerera om ni inte redan gör det. Klickar ni på den ringklockan där, gilla gärna videon, dela och kommentera. Så ses vi nästa gång med dig. Hej!